hopp om amerikansk räntesänkning lyfter börshumöret och glada konsumenter bäddar för vändning i en pressad hemmafixare. Det är torsdag den 27 november. Varmt välkomna till Börsfrukost. Jag heter Anna Stjernqvist och jag sitter här med Martin Blomgren idag. Yes. Optimismen är tillbaka. Ja, det var lite glatt i USA igår igen. Så kommer det vara stängt idag så att nu får vi vila lite på amerikanska uppgångarna i alla fall. Exakt. Idag är det Thanksgiving i USA. Men dessförinnan så har ju USA-börserna då lyft 4 dagar i rad. Även 3 dagar med uppgång här i Stockholm. Och Fed och AI styr marknaden. Nu verkar fokuset istället vara viktat mot Fed. Hela 85% tror på en räntesänkning där i december. Ja, men det är viktigt för börsen. Gillar när räntan går ner och sen så är vi i en ofta en ganska bra börsperiod här i slutet på året. Amerikanska långräntan så har liksom trillat ner under 4%. Så att, det ger ju stöd samtidigt som det är väldigt flaxigt bland de här stora AI-bolagen. Nu är det Google som är den stora vinnaren och då rusar de och de andra tappar lite. Så ganska spretigt. Spretigt. Annars är det fokus på konjunkturrapporter idag. Igår så släppte ju Fed sin beige book. Stabil med reservation för effekter av tullar och en svagare arbetsmarknad. Även en viss försiktighet bland företag då angående nyanställningar till följd av AI. Då. Här i Sverige så får vi också konjunkturrapport från KI klockan 9 som vi ska försöka fånga upp. Kommer precis i börsöppningen så vi får ha lite split vision där. Och sen även ifrån euroområdet klockan 11. Och hushåll, om man ska titta på den svenska då, så tycker den har ju tickat upp till normalnivå förra månaden efter att ha varit trög länge. Men jag tycker framförallt att det blir intressant att se om hushållen går över, att de ligger på minus nu, men att om den går upp den här snittnivån på 100. Så att vi får se att konsumenterna kommer tillbaka. Hoppas på det. Kraftig premie på ett bud på vindkraftsbolaget Arise. Ja, spännande. Kom sent igår kväll eller i natt här då. 56% premie för 5 kronor per aktie. Låter ju enormt då, men det ska man komma ihåg att det är en aktie som vi ser här på kursgrafen att de har gått otroligt svagt. Den är nere på 5 års lägsta nu. Och en verksamhet i vindkraft, en verksamhet som är ganska ryckig och som kanske gör sig bättre utanför börsen. Man har lite svårt att köpa de här, att det kommer stötvis. Vinsterna kommer stötvis och vi vet alla elpriserna är flaxiga och sådär. Så att det är en svår sektor att gilla på börsen uppenbarligen. Så att, Ja. Fastighetsbolaget Intea gör också en riktad emission, 16 miljoner D-aktier till en rabatt på 16%. Ja, 16% rabatt bör ju pressa kursen normalt sett i den här placingen de gjorde. Men jag undrar om de faller så mycket som 16%, det tror jag faktiskt inte. Utan det här är ändå en offensiv emission. De tar in pengar för att de vill växa och de har gjort stora projekt. Det är inte någon räddning av balansräkning det handlar om. Så att, det blir spännande att se. Sen tycker jag också intressant om vi riktar den här inte bara till stora institutioner utan även till liksom icke-institutionella placerare. Vad kan det bero på? Ganska ovanligt. Jag vet inte om de vill ha en bred ägarbas eller låta fler ta del eller att de bara känner att de behöver det bredare för att få in pengarna. Det är ju den negativa tolkningen. Men hur som helst, kul för dem som får chansen att vara med som inte brukar få det. Så att, man kan väl hoppas att det är en ny trend. Och verkligen intressant att följa upp hur det här tas emot med mera. Forskningsbolaget Saniona skulle vi kunna nämna också har rapporterat idag. Annars är ju rapporterna nästan till slut då. Men där så rapporterar man en vinst efter licensavtal från minus 18 miljoner i fjol till 350 miljoner kronor. Ja, men det exploderar ju upp här då. Det handlar om att de har fått epilepsi där. De har fått ett avtal med Jazz Pharmaceuticals, uttalar man väl det. Som trillar in så att det blir enorma slag och det kommer redan i augusti. Så att, jag kan inte det här bolaget i detalj men jag tror inte att det är någon nyhet att det ska explodera upp så här mycket. Så att, ganska känt att det skulle bli en enorm vinstökning. Skanskas finanschef byts ut också efter knappt ett år på posten. Jonas Rickberg lämnar och in kliver deras chefscontroller Pontus Winqvist. Vi kan även nämna att Elekta har fått en köpstämpel från DNB idag och en rad höjda riktkurser. Det var ju en urstark rapport och kursuppgång. Ja, framförallt urstark tolkning av det. Jag vet inte om den var väl bra, men var den så bra? Det har varit en aktie som är väldigt blankad så att det är säkert en del teckningar av de positionerna. Men intressant att se om den fortsätter upp i öppningen här. Verkligen, vi tittar till det. Börsen har öppnat upp
0,7% ungefär. Inget avslut i Arise som ser ut att lyfta då. 51%, något under premien. Intea ser ut att rusa 14%. Ja, men då är det B-aktien. D-aktien då som är den som den här emissionen var i, den backar 13%. Så den backar lite mindre än rabatten. Så att det är väl lite som väntat att det här är en offensiv emission. Så att det ska väl tolkas positivt då. Annars inga större anmärkningsvärda rörelser. Kanske Saniona upp 8-9%. Dock. Ja, och sen ser vi då att Oilus, branschkollega till Arise, stiger 6%. Vi såg för ett drygt år sedan så blir OX2 utköpta då, så att den enda som blir kvar om det här budet på Arise går igenom i vindkraftssektorn är i princip Oilus Vind. Så att den här uppgången idag handlar väl kanske om att finns folk som spekulerar i att det kommer att bli bud på dem framöver också. Har du hunnit se någon konjunkturrapport från KI? Jag sitter och uppdaterar för fullt. Men... Hushållen här 96,1 jämfört med 96,8, så att tyvärr då inte något rally för hushållen i den i alla fall. Den totala indikatorn fortsätter därmed upp 101,7 mot 100,9. Så att fortsatt lite trögt i hushållen. Aj då. Sen är det väl frågan hur ledande den här är. Det är väl först under nästa år som många hushåll kommer få bättre skattesituation, lägre skatt och en offensiv budget. Så att hushållen kommer få mer pengar. Så att det kanske kommer pinna över 100 här längre fram. Vad innebär det då för suget på renovering, tror du? Förhoppningsvis så kan det ju komma tillbaka. Vi har en ny analys på Byggmax ute i dagens Finansmagasinet. Som vi tänkte att vi skulle ge en liten teaser på här då. Så här ser den ut, och nu är det smått, men om man tittar längst ner till vänster på kursgrafen så kan man säga att det här Byggmax gick ju väldigt bra under pandemin och sen var det en baksmälla. Men sen har de haft en fin återhämtning som gick på pumpen lite vid senaste rapporten. Och min tolkning i alla fall är att det inte lönsamheten är något fel på egentligen, utan då ser man att efterfrågan planar ut. Så att lite rädsla för att återhämtningen redan har stannat av. Men givet att konsumenterna får mer pengar i plånboken nästa år, en del ersättningsprojekt kanske kan komma igång efter allt man byggde under pandemin, så tycker jag ändå att man kan ha hopp om att de infriar sina finansiella mål som ligger att tillväxten ska vara 5% och marginalen 7%. De är nästan där de ligger på 6% marginaltakten ungefär. Så givet det, värdering på P10 om det skulle infrias. Lite osäkert såklart om konsumenten kommer igång. Men jag tycker ändå, jag står och väger mellan om man ska avvakta eller köpa i ett sånt här läge. Men jag tänker att om konsumenten kommer igång, om det på börsen blir ett intresse för konsumentaktier igen, så kan börsen tenderar ibland överskjuta och ibland underskjuta. Och här skulle man kunna tänka sig att man överskjuter lite på konsumentaktier. Så att de skulle verkligen kunna komma in i värmen igen nästa år är min förhoppning. Så att jag landar i att det här är ett bra tillfälle att plocka upp aktien efter den här nedgången på rapporten. Rasade ju då 16%, men då tolkar det som att man överreagerade. Ja, alltså det var befogat att bli lite orolig eftersom man hade hoppats att återhämtningen skulle fortsätta, och det här är otroligt säsongsberoende bolag, så att nu är ju högsäsongen över. Så nu får man egentligen vänta fram till april-maj för att se om det börjar bli bra siffror igen. Och det är väl också kanske att man som investerare tänker att det kan lika bra backa undan och vänta till våren. Men jag tror, håller man ut över hela nästa säsong så tror jag det är ett bra köpläge. Ja, vi hoppas på det. Vi hoppas också att det vänder för konsumenten. Stort tack för att ni tittat. Gäster i dagens börslunch, det är Henrik Karlman på TIN Fonder och Johan Nilke på Lannebo Fonder 1145. Missa inte det.